Hallå, jag ska demonstrera Bash on Windows. Jag har installerat det här och nu kör jag via Cygwin för jag kunde inte spela in annars. Jag ska göra lite update här först. So, så nu uppdaterar vi här då. Det är de här paketet då från rapport till vägget ska installeras. Ja, som sagt, jag får köra via Cygwin och SSH till Bash on Ubuntu on Windows, därför att inspelningsfunktionen för Windows 10 funkar inte i det vanliga Bash-fönstret, konstigt nog. Det här systemet då, Bash on Ubuntu on Windows, fungerar i X64 datorer, eller datorer med X64-processor. Och man har Windows 10. Vi kör uppdatering och uppgradering här för att jag ska installera Git, för att sen kunna installera andra program. Jag kör alltså en SSH-server i Bash on Windows. Så, nu är det färdigt. Då ska vi installera Git här. Jag trycker enter för att bekräfta att jag skulle hämta ner flera data. Där är ett sådant val med JN och en bokstav är stor, så är det den stora som gäller när man trycker enter. Ja, då är vi färdiga här. Då ska vi hämta ner det systemet vi ska köra för. Från GitHub. Moblisen. Och så Blockis. Så. Lite snabbt. Jag går ner i Blockis-katalogen. Jag tryckte tab där för completion av namnet. Sen finns det här då install som man kör och då installeras det, fast det installeras bara här i hemkatalogen. Då måste vi skriva läsord igen. Man kommer bara ihåg en viss tid läsord, sen måste man skriva in det igen. Så nu kommer allting då och hämtas ner nödvändiga saker, sen kommer det kompileras också automatiskt. Blockis är en Tetris-klon, alltså ett program som fungerar som Tetris. Man har fått kalla det för Tetris för att det är varumärkesskyddat, så därför heter det Blockis. Ta sin lilla tid här. Egentligen kan man köra ett program som heter tmux, terminal multiplexer, som gör att man kan köra i flera fönster i ett terminalfönster. Det är ett coolt program. Jag har inte startat det här nu. Så, då är vi färdiga här. Då kan vi kolla igen vad vi har. Så. Och sen så ska vi köra det här Blockis då. Den gör det här ljudet för att den vet inte vad den ska välja. Men vi ska ta detta här. Så, då är detta då som Tetris här. Ja, innan den här sista bilden då av här Windows 10, så stannade det. Det hakade upp sig. Man tror att trycka på en knapp. Men nu stannar inte längre, så nu har de fixat den buggen. Det var ett ganska långvarig bugg som jag upptäckte tidigt. Så Det är faktiskt jag som har bidragit någonting till det här systemet. Jag hittade det här felet. Så. Nu är det tur att jag tar en hel del poäng här. Det är 1200. Det är för att när man tar många rader på en gång så får man mer poäng än om man bara tar en rad i taget. Eller två rader. Ja, så finns det finesser här då. Q det är för att pausa. Och sen tror jag man kan fortsätta här med E. Ja, det var det. Jag fortsätter spela. Vi kan ta krig igen. Det är de här V och SD, för det är för att styra spel. Man kan även styra dem med pilknapparna. Sen om man trycker Q här så avslutas det helt. Ja, så finns det som sagt all källkod här, och det är öppen källkod. Så man kan ändra det och vidarebefordra om man då följer licenserna, följer allt man ska sprida koden, källkoden, de modifierar dem och man sprider vidare också då. Och det finns även en variant där för en sorts lysgjord display, 8x8 display, som funkar i Raspberry Pi. Kolla på det här. Så här. Nav är en ganska lättanvänd editor, för man ser alla kommandon som finns. Man trycker Ctrl och O till exempel för att spara. Nu var det X och avsluta. Så nu tycker jag Ctrl X snart. Nej, jag går ner till slutet. Så, jag ska ställa programmet. Det kan man gå upp här också. Så. Ctrl X. Ja, det är väl detta videon färdig här nu. Så det visar då om man kan uppdatera systemet, hämta ner Git och sen hämta ner ett program som man kan kompilera. Jag kan också kolla på det här skript som kompilerar. Det är då man kör bara date upgrade och installera N-Curses, för det använder N-Curses det här programmet för att styra markörer. Sådär ja, då är vi färdiga.